jättefin prestation tycker jag från våran sida. I synnerhet första och tredje perioden. För visst så möter vi kanske ett Djurgården som inte riktigt fick till det första perioden som vi hade förväntat oss. Vi är effektiva på de chanser som vi får. Tycker att vi är ganska konsekventa och strikta på det sätt som vi hade för avsikt att göra idag. Sen får vi tidigt 3-0 och någonstans tycker jag vi blir lite omständigare, lite bekvämare. Släpper in Djurgården där och jag tycker att våra darrar betänkligt. Sista delen av den andra perioden hade en olustig känsla av att det skulle fortsätta på det sättet. Tycker vi går ut och gör en bra tredje period. Den kanske inte är så grann och elegant från vår sida, men jag är stolt över sättet som grabbarna hanterar den. Jag tycker att vi försvarar det på ett ganska klokt sätt. Vi släpper inte till så mycket farligheter som man skulle kunna tro. I en jättetät allsvenska så var det enda poäng viktig. Vi kom från en svidande förlust ner i Malmö. Så att på sättet vi studsar tillbaka idag så känner jag en jävla glädje över segern och poängen. Och jag känner en stolthet över våra killars uppträdande och agerande. Så att jag vänder hemåt tillsammans med stolta killar. Kjölle, din känsla efter den här matchen? Ja, naturligtvis en stor besvikelse och kanske inte bara, kanske inte framförallt för att man förlorar, för det kommer man göra många gånger, som Fredrik säger, i en väldigt jämn serie. Så kommer vi förlora många matcher, det är inget tvekan om det. Men däremot på hur det blev och hur det artade sig, för jag tycker att vi inleder väldigt bra, vi är på dem över hela banan, skapar några bra chanser, var en jävla fin klapp där, men man kanske inte väntar sig med Honken, Fimpen och Hank där. Tyvärr är vi inte effektiva och vi kommer till för få avslut där i den linjen också. Sen tycker jag att det blir någon form av, jag ser inte det vad som händer på första målet för jag står och pratar med några spelare. Men det blir som en fältkoma efter det. Och, sen är det, ja, vi sjunker, vi vinner inte många närkamper. Oskarshamn vinner de flesta närkamperna. Och då är man illa ute i hockey. Sen tycker jag att det ser ungefär likvärdigt ut i den andra perioden. Och sen är det ganska typiskt då att när man har en spelvändning och så skjuter man i ribban och så vänder spelet. Och det är lite signifikativt kanske då. Så får de en 4-2. Vi är våra tre forward hamnar bakom förlängda mållinjen. Och från ett skott i ribban så får de en 4-2 och gör 3-0. Sen har vi lite flyttat på deras keeperlinjen där det hjälpte oss på vårt första mål. Men det är ju så här avslut man måste ta också, som Dustin tar det, så blir det lite överraskande. Det går inte att vänta på den perfekta avsluten. Det har ju varit ett av vårt perfekta problem så här långt i serien, tycker jag, att vi väntar på den perfekta avsluten. Men då får vi lite blodat hand där, samtidigt som Fredrik säger, och så blir de lite blöta kanske. Och börjar fundera på, fan, vi ledde med 3 och ska tappa det här. Vi gör ett jäkligt snyggt powerplay mål. Sen blir det ju rörigt i tredje perioden då. Två gånger det är man för mycket på isen, liksom. Det får inte hända. Så börjar vi tappa fåret med lite hjärnskottning och grejer. Så att, ja, det blev rörigt som fan. Så att, väldigt besviken, men all heder åt Oskarshamn tycker jag då, som gör en väldigt bra laginsats. Och det är ju det som avgör till deras fördel, att de, som Fredrik säger, går ut och gör saker och ting konsekvent som man ska göra som ett lag. Så precis som vi gjorde mot Mora i 55 minuter. Frågor till Fredrik och Kjell. Ja, Kjell, du sa något om hjärnskapningen, eller missade jag, vad var det som hände? Ja, vi fick 2 stycken. Och? Ja, 2 spelare. Nej, men det är Erik Gustafsson och Marino Sarnesson. Okej. Okay. Var det så där allvarligt ut, eller var det liksom upplevde situationen som... Den Marino såg jag inte. Den första på Erik var ju närmål utan han... Hittar han även? Ja. Så skickar jag på den.